Hej kära läsvänner, här kommer några av mina favoritromaner från 2020 som jag tänker passa perfekt att som julklappar eller till dig själv att unna dig här under den här konstiga tiden vi lever i. Först ut kommer Daisy Jones and the Six med av Taylor Jenkins Reid. En färgstark roman där vi får följa det påhittade rockbandet Daisy Jones and the Six. Som inte, den känns inte som någon påhittat band utan det känns som en riktig rockbiografi. Alltså helt fantastiskt bra tycker jag. Så den tycker jag du kan läsa själv eller ge bort till den som gillar rock. Sedan har vi en annan bok som heter Svårmodestöttrar av Anna Listadius Larsson. Anna skriver de här böckerna om pottungen som har varit oerhört populära. Nu är hon tillbaka med en roman om tre generationers kvinnor. Den börjar i Svårmodet, som den lilla orten heter i Norrlands inland 1968, och vi följer tre kvinnor. Det är mormor Ingeborg som bor hos dottern, mamma Greta som har kommit upp sig i societeten i samhället, men är det värt det? Och så har vi dottern Eva som är 16 år. Och den här boken är en riktig bladvändare och handlar om kvinnors rätt till jämställdhet och ibland att vi kanske tar det för givet och vi måste kämpa ännu mer för att behålla det. Så den tycker jag absolut ni ska läsa. Sen kommer en annan stark kvinnlig personlighet, Sina Pirzadeh, som för några år sedan kom med den här boken Fjäril i koppel och nu är tillbaka med Vinterfjäril. I båda böckerna får vi följa Shirin och hennes resa från Iran och till Sverige och bort från sitt äktenskap som är oerhört tufft. Läs den själv eller ge bort den till alla som gillar kvinnoöden. Del 3 kommer om ett år tror jag. Sen har vi Agneta Pleijers Dubbelporträtt. En oväntad roman som jag trodde faktiskt inte skulle vara bra. Här får vi följa Agatha Christie och hur hon blir porträtterad av Oscar Kokoschka. Hennes sonson ville göra ett porträtt av henne, men hon var inte så villig att göra det egentligen. Men här blir det då, hon blir ju målad på det här porträttet och följer den här sittningen i 6 delar. Handlar om livet och döden oerhört skarp. Sedan har vi Agota Kristoff igår. Tyckte oerhört mycket om hennes den stora skrivboken. Och nu är hon tillbaka med en liten tunn rackare, eller hon är ju död sedan länge, men en ny utgivning som är, den är skarp men suddig i kanterna. Mer säger jag inte, utan läs den bara. Och sen tänker jag att jag ska avsluta med en riktig tjockis. Samlade verk av Lydia Sandgren. Den tog mig med storm i somras. Utspelar sig i flagsbranschen. Och handlar om ganska mycket om manlig vänskap och en livsberättelse helt enkelt. De här böckerna tycker jag oerhört mycket om. Så välkomna in